jag heter Klara och jag ska spela Tusen och en natt. Jag är modigast. Jag är grym på stå på scen. Jag är rätt taggad och jag är upp för mig som vanligt. Nej, det är inte alls läskigt. Jag älskar att stå på scen på min fritid. Brukar jag göra, sitta med min iPad, kolla på film, städa och diska. Min favoritartist är Brian Johnson. Looking high, high and low, low and why, why. Tack och hej! Heja på mig!